Ja, det betyder ju väldigt, väldigt mycket. Man har ju hängt här i alla år. Och, ja, det är ju centrum i nöjeslivet. Så för stockholmare så är det ju oundvikligt. Och det har varit under lång tid. Liksom. Det är själva centrum i Stockholm. Ja, det framstår ju oerhört drastiskt och, att ens man tänker på att tillåta att stänga en sån plats under 10 års tid. Och vad är skälen? Jag menar, det är inte som i Slussen att det håller på att ramla ner i sjön som man påstår. Utan det är vad jag förstår. Det enda motivet är att fastighetsägarna, Abu Dhabi Invest Authority, vill kraftigt öka sina hyresintäkter från kontor i första hand. Ja, naturligtvis skriver jag på listor och till stadsbyggnadskontor och så vidare. Men jag har också skrivit debattartikel och jag har varit med i olika diskussioner här. Och ja, gjort det jag kunnat för att dra ett strå till stacken, får jag väl säga att jag har försökt.